Gärsgårdar med störar av gran eller ene var den absolut vanligaste hängnaden från tidig medeltid fram till 1920-talet. Gärsgårdarnas främsta uppgift var förr att hålla betesdjuren borta från åker och äng. En by kunde ha kilometerlånga gemensamma gärsgårdar som krävde mycket underhåll. Varje år var det allmän gärsgårdssyn i byarna när man såg efter vilka reparationer som behövde göras. Skötseln var uppdelad mellan bönderna och den som misskött sin del av underhållet drabbades av dryga böter. På Skansen finns olika typer av gärsgårdar. Här är en långgärsgård som är den vanligaste typen. Här ser vi en kort gärsgård. Den har mer upprättstående virke och var vanligare vid bostadshusen. Virket i gärsgården, gärslet, kan användas kluvet eller helt beroende på grovlek och tillgång på virke. Stenmurar kräver mycket arbetskraft, men i vissa trakter kunde det vara lättare att få tag på arbetskraft än gärselvirke. Då kunde man kombinera de olika hängnadstyperna. Flätgärsgård är en variant som var vanlig i mer virkesfattiga områden. Där använder man allt tillgängligt material. Den finns belagd sedan järnåldern. Nu ska Tobias Strömdahl visa oss hur en långgärsgård byggs. Hej, jag heter Tobias Strömdahl och jag jobbar som scenograf här på Park- och trädgårdsavdelningen på Skansen. Jag tänkte visa idag hur man bygger gärsgård. Med mig här idag har jag lite verktyg. Jag har en yxa, en kniv, en såg och ett spett. Och det är det vi ska använda oss av när vi bygger. Sen har jag också en vidja. Eller rättare sagt en grangren som vi ska göra en vidja av. Vi tar bort de här sidogrenarna. Vi kommer att värma den här och så ska vi binda. Och det ska jag visa senare hur man gör. Om man vill kontrollera kvaliteten på sina störar så kan man såga av dem och så kan man jämföra tätheten mellan årsringarna. Den här som är bredare här har glesare mellan årsringarna och är därmed också mera frodvuxen som det heter. Den här har tätare mellan årsringarna och är också mera hård i virket, vilket gör att den har bättre kvalitet och kommer hålla bättre när vi sätter ner den i jorden. Därför är den här att föredra framför den här. Att spetsa stören kan ju förefalla som det enklaste i världen, men det finns en teknik med det också, så det tänkte jag visa nu. Man börjar med att hugga upp ett slät sida på det här sättet. Sen vrider man stören en aning och hugger vidare. På det här sättet har vi fått en rygg här i mitten och vi har kvar den släta ohuggna sidan här på baksidan. Och det kommer att ha betydelse när vi bygger vidare längre fram. Ja, nu tänkte jag visa här hur man bränner störarna som vi högg. Och då har man ju med fördel en vanlig brasa bara och så lägger vi ner de här. Så här. Och det här gör vi nu för att förbättra hållbarheten. Så i och med att man bränner störarna i botten, det vill säga den del som ska sitta i marken, så kommer man att förlänga hållbarheten. Det är väl inte för evigt, men det blir i alla fall bättre. Så här pass välbrända kan störarna med fördel vara. Och som ni ser, det är när det kommer lite vitt så här som man tycker att de känns klara. Och nu stoppar man ner de här två med den huggna sidan mot varandra. Och det gör att störarna strävar lite snett utåt, en V-form. Ja, nu står vi här mellan det som ska bli själva gärsgården. Här har vi störarna som vi spetsade tidigare. Och på grund av den spetsning som vi gjorde så lutar de nu lite snett utåt. Och i och med att vi lägger gärsel här emellan och trycker ihop störarna så här för att binda vidjan, så kommer vi också få en väldigt bra spänning i hela byggnationen som gör att det håller väldigt bra.
avståndet mellan de här störparen har jag valt att ha en aln. Det vill säga 2 fot eller 60 centimeter. Jag använder mig av gamla mått eftersom det är ett gammalt hantverk. Här har jag börjat att lägga en sten. Den får symbolisera den första gärslet. Jag kunde ha lagt en vidja här också, men jag väljer att ha en sten. Så tar vi den första och lägger det mellan 2 störpar på det här sättet. Det är viktigt så att den låser här så att den inte åker omkring utan att det låser mellan båda. Och så här vi ska binda den första vidjan. Ja, jag tänkte börja med här att visa lite hur vi ska gå tillväga med det som ska bli en vidja. Man tar en grangren, lagom längd, vilket för min del gärna är 1,20, minst 1 meter så att den räcker. Och så börjar man med att skära bort sidogrenarna på det här viset. Och så kan man med fördel spara en liten tofs högst upp. Dels för att det är dekorativt men också för att det är bra när man ska binda, för det låser vidjan. Ja, nu står jag här och håller på och värmer våran första vidja. Och jag börjar med den tjockaste ändan, för det är den som tar längst tid att värma. Och anledningen till att vi värmer, det är för att då mjuknar ämnena i vidjan som gör att det blir lättare att binda. Där, nu är vidjan väldigt mjuk och bra. Så nu ska vi binda den. Här ser vi nu varför man ska spara den gröna toppen. För den fungerar som låsning här. Så vrider man lite. Där. Då har vi bundit en över och en under, så låser vi den här. Ja, nu tänkte jag visa lite mer om vidjor. Här har vi 2 stycken, en tjock och en smal. Och den här smala och den längden, det är väldigt bra. Men den här lite grövre, den är lite för grov. Så den skulle vi behöva klyva. Så det tänkte jag visa nu hur man gör. Man tar bort allting efter sidan som vi har gjort tidigare på det här sättet. Tills man kommer till toppen. Här skär man av. Och så går man in och klyver toppen lite grann med kniven så här. Och sen börjar man försiktigt att dra isär. Sen får man följa efter här försiktigt så man inte drar sönder vidjan. Och så följer man, på det här sättet så följer man fibrerna hela vägen. Och det gör att den blir mycket hållbarare. Det ska inte skäras av utan man ska följa med fibrerna så här. Nu har jag värmt den här vidjan som vi klöv. Så nu ska vi binda den. Och då börjar jag med att lägga den smala ändan först. Om stören så här. Och notera att jag har barksidan utåt. Och det är för att den inte ska spjälkas upp på det här sättet. Sen snor jag 1 eller 1,5 varv runt på detta viset. Och viker runt här. Då har vi fått en låsning här så att inte vidjan åker upp av sig själv. Sen tar vi den igenom. Följer ner och här ser vi till att vi har barksidan utåt. Vrid sakta så att man känner att den inte spricker. Och in igen.
så får vi en 8 här. Nu vrider man ett halvt varv här så man får barksidan utåt igen. Och så gör vi likadant här. Följer efter försiktigt. Tar den igenom. Och så. Följer vidare med 8. Böjer den här sakta runt. Barksidan utåt hela tiden. Genom och ner. Vrid. Barksidan utåt. Följ efter försiktigt. Böj inte hastigt för då spjälkas det upp. Och se till att ni har barksidan där. Emellan. Och ner. Vi kan ta en sista vridning. Vrid. Följ efter. Och tryck igenom. Här är också viktigt att man inte vrider något mer på sista här. För man vill att den ska spänna emot. Då får vi en låsning här uppe. På samma sätt som vi hade en låsning här nere. Och nu sitter vidjan här. Och genom att jag är ensam och bygger så vill jag att det här hålls ihop. Och det gör jag genom den här repet. Nu kan jag släppa på det. För nu har jag bundit här nere. Nu har vi bundit så vi har kommit upp i färdig höjd här. Och det vi håller på att bygga här nu är en långgärdsgård. Och det ser man på att den har väldigt många. Det här kallas, mellanrummet här emellan störarna kallas en gård. Och man bygger på till exempel 4 gårdar. Det kan vara en kortgärdsgård. Eller 7 gårdar som är en långgärdsgård. Och nu ska vi se här. En gård. 2, 3, 4, 5, 6 och 7 gårdar. Så det här är en långgärdsgård. Och den här övre här, det kallas för en nacke. Och den har sin motsvarighet i botten som kallas för fot. Och nacken och foten ska man hålla på samma längd, det vill säga antal gårdar. Om man bestämmer sig för 5 gårdar, 7 gårdar eller 10 gårdar så håller man det. Så får man en jämn och fin struktur i sin gärdsgård. Och jag känner mig jättenöjd med det här så här långt så nu tänker jag nog ta lite kaffe.